Oj, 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 oj. Alltså den där bilen då? Ja. Ska jag stänga in det? Tror jag hinner. Ja. Vad har du? Ja, men inte i låt. Helene Petershop. Ja, men visst är det Leif GW Persson vi tittar på här. Här kommer på mig. Och jag ville bara peppa Petter till att få lite mer poäng. 3 poäng på den. Så här, bara för att den står och väntar, den får ju köra egentligen. Kill them all of course, 5-åringen i en uppmärksammad scen i den här HBO-serien. Toan och Micke fortfarande är på. Åklagarna menar att han dödade kvinnan för att polisen skulle sluta förhöra henne om hans frus försvinnande, men Durst nekar till brott. Det bara helt, alltså mamma. Ja. Jo. Så pappan är förmodligen en randig katt. Men alltså, hur blinkar du? Ja, såna här saker. Men sen har ju Volvo väldigt lätta modeller. Varsågod du då. Oh my god. Det är ju huvudled. Ja, det är huvudled. Söndagskörning. Yes. Men alltså igår, helvete, jag blev så irriterad på alla när jag körde. Det var att ingen kan köra. Åh, kom snö. Hon har inte låtit någon veta. Hon är rädd för vad som ska hända ifall hon berättar vad som kommer att hända. Polisanmälan. Just det, här är han. Var det nära mig eller?